När du tänker på miljöproblem så kanske tankarna går till hur jorden förändras. Kanske tänker du på hur snötäcket på bergstopparna smälter. Och du kanske undrar hur framtiden kommer att bli. Så tänker vi på Riksantikvarieämbetet med. Och vi tar vårt ansvar för att minska vår miljöpåverkan. Vi bidrar till riksdagens mål om att kunna lämna över ett samhälle till nästa generation där de stora miljöproblemen är lösta. Och vi arbetar för att uppnå FN:s Agenda 2030 som vill ge bättre och rättvisare levnadsförhållanden för alla och skydda vår planets miljö. För att bidra till de nationella miljömålen hjälper vi andra organisationer såsom museer och länsstyrelser med information, råd och stöd samt ekonomiskt bidrag så att deras kulturmiljöarbete bidrar till att nå miljömålen. Vi hjälper även andra myndigheter att jobba med kulturmiljö i sin verksamhet på ett hållbart sätt. Vi arbetar också för att minska vår egen påverkan på miljön. Det gör vi bland annat genom att varje år kartlägga vår verksamhets miljöpåverkan, vilket hjälper oss att förbättra miljöarbetet. Exempelvis att vi minskar antalet tjänsteresor genom att istället ha fler digitala möten. Ställer miljökrav i våra upphandlingar genom att bland annat köpa miljöcertifierad IT-utrustning. Sänker energianvändningen i verksamheten genom att sätta upp solceller på våra lokaler och byta till lågenergilampor. Vi lägger ett stort arbete på att förebygga och begränsa effekterna av klimatförändringarna. Vi har tagit fram en handlingsplan för anpassning av kulturarv i ett förändrat klimat och arrangerar konferenser om ämnet. Vi har också gjort en handbok med råd och stöd för klimatanpassning av kulturhistoriska byggnader. Riksantikvarieämbetet har en strategisk plan som i stora drag går ut på att skapa ett hållbart samhälle där kulturmiljön bevaras, används och ses som en resurs i samhällsutvecklingen. Genom att främja hållbar utveckling bidrar planen till generationsmålet och FN:s Agenda 2030. På så sätt är vi med och skapar förutsättningar för att alla ska få ta del av historien och få förståelse för vårt samhälle, både i dåtid och nutid, för en ljusare framtid.